Är det en fluga? En sån där kravatt? Nej. Vad kan det då vara? Är det en sån här tjusig sportbil kanske? Något annat jag åkte hon? Är det en automobil? Vad kan det då vara? Är det en boll eller vad är det för något? Är det stroganoff? Oj! Åh, oh, nej men inte ska du väl. Usch, jag blev alldeles... Jag vet inte vad jag ska säga för någon. Kan man inte hålla på och Stig? Jag blir rent generad. Kan det vara Palmegruppen? Nej, då vet jag inte alls. Gravid? BB eller? Nej. Jag skulle inte kunna klara av själv. Det är tur att du finns. Är det profylax som du söker? Du går verkligen in för det här. Säker på att det inte är barn som du söker. Nej. Men titta. Åh. Vad fint. Går du nu? Är det demens? Är det 7 sorters kakor? Men det kan ju inte bli något. Oh. Ska vi iväg på lokal? Mellanmål. Ja, du vet jag vad det är. Kan det vara...